Varmt välkommen till Framtids- och ledarutvecklingsprogrammet. Vi kommer under alla de här dagarna tillsammans med er att prata om omvärlden, ledarskapet och digital transformation på ett sätt som ni aldrig tidigare varit med om. Mycket interaktion med er naturligtvis, och det kommer att vara mycket reflektioner, tankar, idéer, och vi är väldigt adaptiva för att förändra saker under resans gång. Jag tycker att man ska ta möjligheten att gå det här programmet just utifrån att det inte är en vanlig ledarskapsutbildning, utan att man får en helt annan dimension av utveckling och framtidsfrågor. Och för att den är anpassad efter oss ekonomichefer, och det ger en helt annan möjlighet till nätverkande och djup. Ni kommer ha en fantastisk resa. Vi kommer dig också. Varmt välkomna allihopa.